grejerna vi ser här. Så nu när vi åker då så kommer jag inte prata om de grejerna ni ser, men det ger sig snart. So, welcome on board Paddan. English speaking guests, can you please raise your hand so I can see you? Hi everyone. Oh, everyone? No? Hello. Okay. My name is Per. I'll be your guide at this tour. And back in the boat you find Klaus, our routine captain. He's responsible for the safety on board, and speaking of safety, you'll find life jackets underneath the seats. Please remain seated the entire tour because we're going under many low bridges during this tour. By the way, this weather is something that Gothenburg is famous for, so just enjoy it. And due to the high water level today, we have to go the other way around. But don't you worry, I will talk about the things you miss on the other side, and on our way back I'm gonna talk about the things you see right now. Okay? Ja, ska vi dra igång den här resan får vi gå tillbaka till 1600-talet och den svenska västkusten tillhörde våra grannar Danmark och Norge. Det var blott en smal strimma land som var svensk mark, och för att skydda det så anlades här Göteborg 1621. Gustav den andre Adolf. Han lät bygga en 7 meter hög stadsmur och denna vallgrav som vi färdas på. Back in the 17th century, the Swedish west coast belonged to our neighbors Denmark and Norway. It was only a small sliver of land that was Swedish, and in order to protect it, Gothenburg was founded in 1621 with a 7 meter high city wall and this moat we're traveling on. Så åkte vi precis under en spårvagn här, och spårvagn är någonting som är som Göteborg är känd för. Och redan 1879 kom den första vagnen. På den tiden så var de dragna av hästar. Sen har man nog valt att behålla dessa vagnar, mycket beroende på den sumpiga marken under Göteborg. Så är det omöjligt att bygga ett sådant här käckt tunnelbanesystem. Ja, i den här staden har vi inget att dölja, och vi trivs gott uppe på gatorna och ute trängas i massa trökiga tunnlar som man gör i vissa andra storstäder. As you might have noticed, there's a lot of tram lines in the city, and the first tram arrived in 1879. Back then it was dragged by horses. And the reason why we have chosen to keep these trams is because of the swampy ground beneath Gothenburg, which makes it impossible to build an underground subway system. Vet ni varför det inte finns några spårvagnar i London? De tycker det är lite tramsigt. Någon som gillar skämt här, eller? Jag vet inte ens hur många det var som var svenska. Du var svensk i alla fall. Gillar du skämt? Ja, då ska jag skämta lite för dig då. Och vad kan vi prata mer om? Nordstan har ni säkert sett inne i stan. Det är ju ett av Skandinaviens största shoppingcenter faktiskt. Där kan man hitta 200 butiker och restauranger på en yta av 55 fotbollsplaner. Så dit kan man gå om man vill shoppa loss lite grann. In the city you might have noticed the Nordstan, one of the biggest shopping malls of Scandinavia. And in there you'll find around 200 shops and restaurants in an area of 55 soccer fields. Vi är i Rio faktiskt. En salsabar. Och vår kapten Klaus brukar gå hit och dansa loss lite grann på onsdagar. Och det är onsdag idag, Klaus. Då ska du hit och dansa ikväll då. Ja, gött. This is actually a salsa bar to your right. It's called Rio. And our captain goes here every Wednesday. Today is Wednesday, so you'll have to get here tonight and see our captain moving along. I stan kan ni också se 2 hus som var byggda av Ostindiska kompaniet. Och Ostindiska kompaniet grundades på 1700-talet. Och de handlade med Kina i nästan 80 år. Och tog hem te, silke, porslin och annat gött till Göteborg. Det är faktiskt ett av de mest framgångsrika företagen i Sveriges historia.
Jag kan säga också att de två som förut var lagerlokal och auktionshall är nu tillhör nu Stadsmuseet. Så man kan gå dit och kolla lite på gamla papper och sånt från Ostindiska kompaniet. In the city you also find buildings from the East Indian Company. They traded goods with China for almost 80 years, bringing back tea, silk, porcelain and other good stuff to Gothenburg. And it's actually one of the most successful companies in Sweden's history. Och den fäskekyrkan där, den får vi hålla lite på och prata om på tillbakavägen. The church to your right, I'm going to talk about that on our way back, so don't you worry. Ja, det bor rätt mycket tyskar i Göteborg, om ni inte visste det. Vet du hur många det bor? Det bor faktiskt görmäny tyskar här i Göteborg. Ja. Tittar ni till höger där så ser ni vad som finns kvar av den gamla stadsmuren. To your right you see the only remaining part of the old city wall. It was 7 meter high and used to surround the whole city, protecting ourselves against the neighbors. Han var 7 meter hög och brukar ringa in hela staden. Skydda oss mot grannarna Danmark och Norge. Byggnaden är lite spännande här till vänster. Som ni ser så på dörren längst bort där är en gammal lagerlokal. Så här la båtarna till och sen så drog man in varorna rakt in i lagret och så såldes de på andra sidan. Ganska praktiskt. This building to your left is an old warehouse, and as you can see on the door there, the boats arrived here and the goods were sold on the other side. Very practical. Då ska vi se, nu ska vi ta oss under 2 broar, varav den andra av dessa 2 är faktiskt Göteborgs näst lägsta bro, Frisören. Nu får man passa sig så man inte får en ny frisyr på andra sidan här. Jag vet inte hur högt vattnet är idag, men ni får böja er fram lite och säga nej tack till den här eländiga frisören så ni inte får en ny frisyr. We're about to go under 2 bridges, and the second of these 2 is the second lowest bridge of Gothenburg. It's called a hairdresser. So now you have to lean forward if you're not keen on having a new haircut on the other side. Lean forward as much as you can. Ska vi gå ner på golvet nästa gång, Claes, kanske? Ja, det gör vi det. Ja, det var nog gött. Det gick ju bra. Jag ställer mig för att jag inte blir så blöt. Då har vi då lämnat kanal. Jag får börja med att be om ursäkt här. Jag är inte så van vid att åka bakvägen här så det blir lite hackigt. Men jag hoppas det går bra ändå. Då har vi lämnat kanalen och kommit ut här i Göta älv som länge har varit livsnerven för staden. Och det vi har här på vår vänstra sida hela detta är Hisingen som faktiskt är Sveriges 4:e största ö. Där ungefär 130 000 människor bor. So now we have left the canals and we're out at Göta älv, the river of Gothenburg. And here is the sun is always shining, as you can see. And what you have to your left is the 4th biggest island of Sweden, the island of Hisingen, where 130,000 people live. Och den här vita saken till höger där kanske man